Ser ni vilket paradis? Grymt mycket snö och det slutar aldrig snöa heller. Riktigt härligt och det känns fantastiskt att man får uppleva sånt här. Jag är ute och kör ett 3 timmars pass idag. Kanske måste börja åka lite framåt, inte stå still så jävla mycket. Pulsen går för mycket ner. Men jag är faktiskt i Mora och åker. Jag är här och hälsar på Lena. Så shout out till dig Lena Wiklund. Hon har lite problem med ryggen dock, så jag är här ute i skogen i Mora. Och du passerade nyss Eldris här på Vasaloppsspåren. Och nu har jag någon liten avstickare här någonstans, så jag hoppas att det inte ska åka vilse. Men som sagt, jag är i Mora idag. 3 timmars. Hälsa på Lena lite grann och jag ska åka vidare ikväll till Orsa Grönklitt. Där jag ska jobba lite som skidinstruktör för Clear Channel som har ett skidläger där. Så det ser jag fram emot. Kroppen, hur är den? Lite seg. Har haft som sagt ett 5 km race den här veckan och igår körde jag intervaller i nysnön. Så man känner att kroppen är lite seg, men det blir ju så ibland. 1 timme jag kört, så vill jag fortsätta då. Nu har du kört 3 timmar i Hemusskogarna. Ja. Hur tyckte du att det var? Jag tyckte att det var grymt. Det är feeling att köra på Vasaloppsspåren. Ja, true facts. Det var ju även feeling igår kväll när jag kom in hit i Mora och så åkte man förbi Vasaloppsmålet och då fick man så här lite härliga vibes. Så du har det bra här i Mora. Tränar på Vasaloppsspåren varje dag. Yes. Det äger jag faktiskt. Fast det är lite platt, men det finns ju lite avstickare på elljusspåret. Mm. Liksom. Jäkla mycket snö är det här. Ja. Men du som tränar för Vasaloppsspåret då, när blir det vinst i Vasaloppet om jag får fråga? Du borde ju kunna med spåren innan utan. Hur du ska, vilket spår du ska välja, vart du ska ligga, vart du ska rycka. Ja. Det håller jag för mig själv faktiskt. Jaha. Även inför Tjejvasan, du har ju några bra placeringar där. Mm. Är det topp 20 eller? Mm. Ja. Vad har du för placering? 19, men jag sitter just nu med ett ryggskott så att man får väl se vart det slutar den här vintern då. Vilket spår ska man ta på upploppet då? Längst vänster, det som är i skuggan. Okej. Okay. Fan, skulle inte ha sagt det där. Tips från coachen. Kanske en annan kan dra till med en 20:e plats på Tjejvasan snart också.
Nu har jag kommit fram här till Orsa grönklipp. Lingonstigen 1A, var där jag skulle bo. Just nu är jag själv här i lägenheten och jag ska ut och köra ett 3-timmars pass här i Orsa med lite impulser. Jag blev egentligen utmanad igår av en av norrmännen på Clear Channel att utmana mig att resa från Oxberg till Mora nu i Vasaloppsspåren, för de ska köra där idag. Men tyvärr kunde ingen ta min bil, så jag är kvar här ensam och ska träna. Looking through your window, maybe you're not home. Oh, I tried to call your number, so now I'll leave another message on your phone. Oh, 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 yeah, I'm not a stalker, I just gotta know how it feels when I hold you close. So tell me what you like, running out of time. Promise you I'm not insane. Something about you that I can't explain. I'm going out of my mind. Yeah, all I wanna do is make love to you. I'll hold you tight, treat your body right. All I wanna do is stay the night with you. I'll hold you tight, treat your body right. Smile.
Freddy Kalas. En av mina favoritlåtar när jag kör bil. Jag sjunger alltid med. Brukar jag spela när jag är på lite bra humör. Jag är på väg hem nu från Mora. Jag har lämnat Clear Channel-gänget bakom mig. Jag fick med mig 3 timmar lugn A1 i Orsa då på förmiddagen. Riktigt fina förhållanden och som sagt jag åkte 3 timmar och jag åkte inte alls alla spår utan jag hade många mil kvar att utforska. Så riktigt skidmecka i Orsa. Fantastisk helg har det varit, verkligen. Jag tar med mig mycket bra energi nu in till den här träningsveckan. Jag var dock lite nojig i morse när jag skulle ut och träna för jag tyckte pulsen var ovanligt hög när jag åkte i backarna och jag testade att stanna och vila och se om pulsen kunde gå ner till det brukar kunna gå ner till om jag står still ett tag. Men jag tyckte att den låg lite för högt så jag blev jäkligt nojig och tänkte bara, vad fan ska jag bli, oj sorry, ska jag bli sjuk igen? Så jag var jättenära på att vända hemåt efter en timme men jag körde på ändå. Så nu får jag bara se till att äta ordentligt idag, vila och imorgon har jag även vilodag så det ska bli skönt. Och då kommer även den här videon komma upp. Ska jag försöka med. Så nu blir det bara hem, jag ska hem till Årsunda faktiskt och det blir taco söndag hos mamma och pappa. Så nu ska jag köra vidare här och sjunga vidare på Freddy Kalas. Jag slänger mycket på, pengar och viner, för det är mycket snö men jag har ägget fin.